Välfärdsutmaningar. Jag jobbar som sagt för en kommun och vi står ju inför jättestora välfärdsutmaningar. Och syftet med den här presentationen, eller syftet med det här passet, är att prata om AI i praktiken. Och för mig som jobbar på Uppsala kommun så är det egentligen ganska lätt. Vi jobbar inte med AI. Så, så nu är jag färdig. Men istället för att prata om vad vi inte gör, och Det är inte riktigt sant. Vi har vissa AI-tillämpningar, men inte på den breda fronten som man kanske förväntar sig när jag står här. Så istället för att prata om AI-praktiken i Uppsala idag, det är inte så mycket, så tänker jag istället ge några tankar om ett Uppsala där AI faktiskt är praktik. Några tankar om framtiden, och vad vi står i idag och vad vi behöver göra för att komma dit. För Det är ingen tvekan om att AI kommer att vara ett viktigt hjälpmedel för att klara av våra svåra välfärdsutmaningar framöver. Och jag kommer faktiskt att prata om tre saker på den här korta stunden. Det första är att det sägs ganska mycket om AI i den dagliga debatten och diskussioner kopplat till offentlig sektor, som är ganska tveksamt. Och nu har jag uttryckt mig försiktigt, kan jag säga. Så jag får gnälla lite grann. Det är väldigt många uppenbara utmaningar som förbises. Man är väldigt glad att säga att AI kommer att hjälpa välfärdsutmaningarna. Kanske, men vi måste fixa andra saker också. Och tyvärr så missar man också de verkligt stora möjligheterna med AI i samma andetag. Och det här är mina viktigaste takeaways från den här presentationen. Så jag börjar i den här änden när det snackas om AI i offentlig sektor och kommuner kanske speciellt som är min bakgrund. Och Det görs det ganska mycket. Det skrivs offentliga rapporter ifrån våra myndigheter, det skrivs ifrån våra tankesmedier och från konsultfirmor. Uh, och Det brukar låta ungefär så här, att AI är fantastiskt. Det är framtiden. Okej, okay, check. Det är ju sant också. Uh. Och Sen säger man så här, offentlig sektor är i kris. Ja, det är också sant. I Stora delar av offentlig sektor är i kris, inte minst den kommunala sektorn. Vi har enorma välfärdsutmaningar framför oss. Och Sen säger man, ge äldre röststyrda armband. <laughs> och då är det så här, ja, uh, det var ganska många steg däremellan som vi missade på något vis. Eller utveckla självkörande bussar. Alltså, båda de här två tillämpningarna har förtjänster, men det är ett enormt glapp mellan att säga stora utmaningar, AI är en del av lösningen, röststyrda armband. Är ni med? Och det är lite tråkigt att det är på det viset. En kommun har 13 stycken lagstadgade kärnuppdrag och varje sånt uppdrag är typ så här ge äldre äldreomsorg inget litet uppdrag. Och Dessutom så lägger vi till massa andra extra uppdrag som om det inte var nog med att ha 13 sådana här uppdrag. Eh, vi har dussintals lagar och regleringar att förhålla oss till som vår verksamhet måste uppfylla. Vi har hundratals kärnprocesser. Jag skrev det där och tänkte så här, det är nog ännu fler egentligen. Eh, vart och ett som motiverar ett eget system, IT-stöd. förstår, Det är en komplex och bred verksamhet vi jobbar med. Och att då säga så här, Ja, som jag sa, lösningen är röststyrda armband. Ja, men det är lite grann som att äta nudelsoppa med pinnar och förbundna ögon. Så, ja, det kan funka, men det är inte en helhetslösning på problemet. Vi missar väldigt mycket på vägen. Och det här är olyckligt. Vi måste få in en diskussion kring AI i offentlig sektor som faktiskt fokuserar på effekt. Eh, vi måste titta på vad får vi bästa effekten för den insatsen vi gör vi måste säkerställa det och vi måste prioritera mellan de här olika insatserna. För vi kan göra jättemånga olika saker, men vad ska vi ta först och vad ska vi ta sen Och vad ska vi ta på nummer tre? Det bommar vi lite grann i diskussionen idag. Om man tittar på en annan sak då? Vad är det för någonting som behöver finnas på plats för att vi ska kunna i bred front med god effekt få in AI i kommunal verksamhet? I Uppsala kommun så har vi 350 plus någonting. Verksamhetssystem, vart och ett är som jag sa ganska stort och brett, det är liksom inga småsaker vi pratar om. Samtidigt, eller, vilket antyder på något vis att vi är ju i stor utsträckning redan digitaliserade, men många av de processerna vi har de är redan halvdigitala. Eh, vi har till exempel en process för att få in ansökan om försörjningsstöd digitalt. Den genererar en pdf som vi skriver ut. Vi liksom, ska inte förringa möjligheten för våra medborgare att söka digitalt. Det är ett jättestort steg, men det, inte, det funkar inte hela vägen igenom. Och ganska många av våra processer är fortfarande helt manuella och analoga trots att vi har 350 verksamhetssystem. Och när vi har verksamhetssystem så är de missiler som inte pratar med varandra. Så här har vi liksom bread-and-butter-utmaningar som är ganska stora. Det krävs stora, tunga tekniska investeringar under lång tid framöver. Vi skriver ju avtal som är ibland 10-16 år långa. Ja, vi skrev ett sånt för fem år sedan. Då har vi ganska många år kvar innan vi kan byta ut det verksamhetssystemet. Det är resurskrävande verksamhetsutveckling kopplat till det här. Det här är ingenting man bara snyter ur näven hur som helst. Det är jättestora omställningar för äldreförvaltningen med 3000 anställda att ta sig an ett nytt verksamhetssystem. Och Ska vi ta oss an många samtidigt så blir det tungt. Det krävs förankring, utbildning och jättemycket samverkan. Så att prata om AI som om ja. Nu har vi lösningen på våra utmaningar i kommunal sektor. Det blir lite grann som att hälla glasyr på en möglig muffins. Det, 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 det blir lite bättre förstås, men det är bättre att jobba med den mögliga muffinsen först och sen hälla på glasyren. Och det är dit jag vill komma. Så jag har tre stycken eh, möjligheter som jag ser med AI. Och jag har försökt lägga dem här på en sån nivå där jag tycker att de gör bäst nytta för den verksamheten befinner mig Det vill säga inte prata om röststyrda armband utan snarare generellt. Vad är det för funktioner AI kan bidra med till den kommunala verksamheten som gör att vi faktiskt kan få en effekt på riktigt? Då. Och Den första av de här det är avvikelsedetektion. Uh, hur många här inne jobbar i kommunal verksamhet förresten? Eller har erfarenhet av det? Oj, vad många. Ja men Då vet ni ju också om att kommunal verksamhet är lagstyrd i väldigt stor utsträckning. Eh, och det finns väldigt stora krav på likabehandling på goda grunder. Eh, och här är AI inte riktigt optimalt. Eh, jag tror att Daniel sa det tidigare. Vi kräver transparens och det krävs spårbarhet och det är inte AIs styrkekort Processautomation däremot, regelstyrning, det är något som vi verkligen kan jobba med för att till exempel automatisera eh, ansökan om försörjningsstöd. Där vi vet så här, om jag vill söka om försörjningsstöd då måste det här första, andra, tredje och fjärde villkoret vara uppfyllt. Jag får inte tjäna mer än så här mycket, jag måste och så vidare. Det är regler som styr om man får försörjningsstöd eller inte. Det kräver ingen AI. Det kräver processautomation. Det här kan vi göra i enormt bred front och vi kan skapa väldiga effekter i kommunal sektor genom processautomation, men det är inte AI. Så vad kommer AI in någonstans då? Jo, det kan komma in i att se avvikelser i de här stora dataflödena vi har. Titta på alla ansökningar till försörjningsstöd, till exempel, som är ett populärt exempel. Någon som sticker ut, någonting som kräver att en handläggare tittar lite extra på just den ansökan. Här kan AI spela en jätteviktig roll. Eller är det, det som faktiskt går ut, alla de besluten som går ut, kan vi ha att det kom på det? Är det någonting som sticker ut eller inte riktigt hänger med? Är ni med? Flaggor kopplat till det här regelstyrda arbetssättet. Inom till exempel ett Reskontra. Jag såg en... TV-program häromdagen där man såg att någon hade köpt plastpåsar för tusentals kronor. Jag tror det kostade 40 kronor plastpåsen eller något sånt. Något företag som lyckades eh, snika sig in och ha tokiga priser, eh, vilket sänkte ekonomin. Då. Försörjningsstöd eller behov av omsorg. Så. Att titta på avvikelser i de här flödena. Här kan AI spela en jätteviktig roll för det höjer kvaliteten. Kvalitet är bra för våra medborgare och dålig kvalitet kostar mycket pengar. Så för avvikelsedetektion i bred bemärkelse. Men, det viktiga här, för att göra det här, så krävs det digitala arbetsprocesser vilket vi är på väg in, men vi är inte framme, och det kräver integrerade dataflöden. Annars har AI ingenting att jobba med, då blir det bara ett röststyrt armband. Så det kräver de här fundamentet för att det ska få en bred effekt. Nummer två, prediktion. Lite grann variant på förra temat, men det kanske kräver en annan typ av diskussion. Um, vi underhåller till exempel idag väldigt mycket infrastruktur. Gator, parker, fastigheter och så vidare. Att utveckla en prediktion i det, det är såklart någonting som vi arbetar med idag. Det här är någonting som grundar sig i skicklighet och kompetens hos våra duktiga medarbetare. Men när man har jättemycket att jobba med, när man har 500 adresser till exempel att ta hänsyn till, ja då kanske det inte räcker. Här kan AI vara med och bidra. Att skapa flaggor för att här finns det sannolikt snart ett problem som vi behöver ta tag i. Att kunna jobba mer proaktivt med underhåll. AI kan vara ett jätteviktigt stöd. och Det är inte bara när vi pratar om hårda fysiska saker utan också tidiga insatser i vård och omsorg. Att tidigt upptäcka ett, in, ett behov av en insats kopplat till en person som är på väg att bli äldre kan skapa eh, underlag för att eh, för att minska lidande och också för att spara väldigt mycket resurser och pengar. Precis på samma sätt som det kan göra det i skolan, till exempel, om man upptäcker att det kan vara så att den här eleven kan utveckla svårigheter framöver. Så prediktion, superviktigt ämne där AI kan göra starkt bidrag, men samma sak här. Det kräver digitala arbetsprocesser och det kräver integrerade dataflöden på samma sätt. Bread and butter. Mitt tredje exempel, och här har jag försökt sticka ut hakan lite grann och tänka lite längre fram. Subjektiva bedömningar. Ganska mycket av diskussionen förutsätter att vi har allt det andra och tänker att nu ska vi ha myndighetsbeslut. Ja, som jag sa, myndighetsbeslut i kommunen är regelstyrda, Det behövs ingen AI, men vissa är inte det. Vissa myndighetsbeslut är faktiskt subjektiva till sin natur, som till exempel när man ska bevilja ett bygglov och koppla det till såna här gestaltningsprinciper i detaljplanen. Och då kan det låta så här att byggnaderna inom det här området ska anpassa sig till befintlig byggnadskultur i området med avstamp i den lantliga miljön. Ja, vad är det för någonting? Då? Den lantliga miljön är väldigt annorlunda väster och öster om Uppsala, Skåne och norr. Ni med? Det är extremt subjektiv bedömning. Och det typiska idag är att man kodar det här i professionen eller i en kollegial samvaro. Man lär sig av varandra och man utvecklar en gemensam syn på vad som är en lantlig miljö. Men det finns inte en kommun i Sverige där de som fattar besluten har exakt samma bild av det här som de som faktiskt bor i den. Så det här är en ständig källa till konflikt. Um, här finns det en jättemöjlighet för AI att vara ett stöd och visa på vad lantlig miljö ska vara för den som söker, ett stöd för den som beviljar bygglovet och ett stöd för den som eventuellt vill överklaga ett bygglov. Um, så att det här är en, en, en stor möjlighet att vara stödet, knappast det som är beslutet, åtminstone inte till en början. Men det är samma sak här. Det här kräver digitala arbetsprocesser och det kräver integrerade dataflöden, det vi inte riktigt ännu har. Och det här kräver dessutom ett rikt bildmaterial från vår omgivning. Så då säger vi tack Google, som har försett oss med det. Så att Väldigt mycket av det här rika bildmaterialet har vi ju faktiskt på plats och skulle kunna utnyttja. Så, tre stycken möjligheter för oss att på bredd faktiskt utnyttja AI för att få den effekten vi behöver för att möta våra välfärdsutmaningar. Sammanfattningsvis, det finns en enormt stor potential i att använda AI i vår kommunala verksamhet, men den måste utgå ifrån en effektanalys och en prioritering. Vad kan den här insatsen faktiskt leda till? Vad kostar den? Hur mycket personal krävs? Omställning? Hur förvaltar vi det? Och så vidare. Det krävs digital digitala arbetsflöden och horisontell integration. Jag tror jag har sagt det fem gånger. Har det landat? Och mina topp tre tillämpningar här. Avvikelse, detektion, prediktion och användning för subjektiva bedömningar. Så, det var mina praktiska råd.